Alltså det här är min mest fnissiga video så här långt. Jag lägger iväg på roadtrip för två av mina systerdöttrar Emma och Sandra. Vi ska till Lövvik och hälsa på min systerson Jesper som går gymnasiet denna. Och min syster och hennes man hänger och vär henne på ett hörn. Men jag lovar ju, jag höll heligt på skratt i hjälmen under den här resan. Och hela videon inleds för att jag försöker berätta för er vad jag ska göra. Men vet du, hundar var jävla tokig. Så här gick det och jävlar i mig ingenting. Nu är det... Oj, oj, nej! Han har så slut. Nej, min vän! Kanske är glad att jag ska åka bort och lämna den i helgen vid huset. Alltså på rikt. Finns det någon människa på den här planeten som tycker att det är trevligt att Mix Megapol sitter och spelar julmusik hela december? Jag blir tokig. Nu hörni, ska vi se vars vi har mina flickan. Jo, hemma står den. Små unga. Fast de är ju inte så små numera. Och hon fixar. Och så tar hon över som chaufför. Men helsike. Det här blir ju hur bra som helst. Jo, men jag trodde att du kanske tänkte att alltså, Åsa kan köra en slitt. Ja, jag vill byta. Alltså det här vet jag att kör jag, då måste jag sova. Ganska snabbt. Jag blir så helvetes trött när jag kör bil. Tänk jag att jag har så stora syskonbarn. Helt sjukt. Sanna sa att hon var ett barn och hoppades att du hade tandkräm. Ja! Nej, men jag tog inte med mig. Jag tänkte jag var yngst, så jag tänkte med mig tandkräm. Det är någon annan. Men du är lugnt. Jag var med tandkräm. Alltså jag är ju lite ålderdomstecken. Så nu måste vi in henne och piss. Eller är väl jag som måste piss. Ja, faktiskt. Vi stann bara för att tanten ska piss. Ingen annan har några behov. Men vi ska kika. Vi kanske hittar något gott henne in. Vad står på din tröja? Sit me? Am I? Is it me? Am I the drama? Jättekul. Helvete vad stort Coop. Kolla alla. Titta. Men det heter ju stora Coop. Gigantiskt. Det var ju ett vanligt jävla Coop. Ja, det är ett vanligt Coop. Nej. Lägg av. Det var enormt. Alltså det där var nästan mindre än det som är på Boda. Ja. Men vi får inte väga mer än 18 ton. Jag hoppar ut. Fan sa hon? Vill jag svänga? Det ser ju ut som med bilen. Jo, det där, han är ju enkelriktad åt det här hållet. Jo, du får svänga. Men alltså, ju cyklar överallt. Får jag svänga? Ja, det är ju en skylt sådär. Wee! Jo, men det här gick, det här känner jag bra. Okej. Jag måste hoppa ut det. Titta henne fram. Henne varnade med 18 ton. Hjälp! Han säger att vi ska hiva oss. Åh oh, gud. Oh, det var för att vi var på cykelgrejen. Nej men gud, jag har typ panik. Men alltså... Men alltså, hur fan kan hon lämna telefonen in i bilen? Men det är ju hemliga skottet. Jo, hon är ju så satan slarvig hojna. Nej men! Hörni, hörni! Nej men jag är... Kolla! Kolla! Det är ju för fan parkeringshus, Nanna!
till fel hotell. Otroligt roligt. Vill inte titta på Pippi-fågeln. Nej, jag vill inte titta på Pippi-fågeln. Jag har hår in i mun. Jag ska visa Pippi-fågeln. Jag ska vända kameran. Han är jättestor. Den här Pippi-fågeln. Ser han är helt enorm. Varför han så lång näbb? Okej, nu springer vi ifrån mig. Men då har vi sett stor Pippi-fågeln. Nu är vi rädd för att öppna dörren. Nu hoppas jag att vi är på rätt hotell. Annars sover vi i bilen. Då kommer jag fort se här. Home. Alltså menar vi att Sandra, ska du sova här? Upp. Ska du klättra upp här? Ja, fäll man som ner. Ja. Vet du, den där sängen skrek efter hjälp. Emma, vill du sova där mördan kom eller Hanna? Bara. Du tar mördan och så tar jag henne trygga platsen. Alltså det tycker jag är så intressant, för så sover jag alltid om jag och min sambo till exempel ska i på hotell. Då vill jag alltid sova så långt bort från dörren som möjligt, för då skyddar han mig från mördan. Men nu tar Emma och skyddar mig från mördan. Perfekt, jag ska filma henne på dass. Om här fint dass. Okej, hej hej allihopa. Vi ska dricka mer vatten. Så, okej. Nu måste Sandra få piss. Men jag vill bara titta hur jag ser ut i håret. Jajamän. Nu får du piss. Vi har samma tid som dem. Jo, ja. vi vill vara med dem där. Ja. Åtta! Aldrig, vi har en egen tid. Klockan, okej. Okej, vi vill ha samma tid. Kolla vad de har i Umeå. Ett bibliotekscafé. Jag älskar bibliotek. Och kolla henne. Titta. Alltså det är det bästa jag sett i hela mitt liv. Alltså de har det här i Umeå. Nej men alltså jag dör. Men här är inga hundar här in. Åh. Jag måste flytta till Umeå. Men nu. Det är ju helvete synd att jag får så långt till stugan. Jag får lägga ner de planerna. Vad då tycker jag att jag nu var lite pinsam? Nej. Nej, vi sa att vi skulle gå till oss och säga vi är två stycken. Det kanske kommer en tredje beroende på hur många hundar hon ser och när hon är klar på biblioteket. Ja, men det var inga hundar på bibliotekskaffén. Hej, kan ni klämma in tre människor? Äta eller dricka eller båda? Båda vill de göra. Vad sa du? De vill ju båda. De vill både äta och dricka. Tre pers. Ja, ni löser. Men fan vad fin. Men slut nu med det där fin. Hon har börjat tack. Jo, när jag filmar. Ja, men slut. Slut dumma det. Slut. Nej, men du kan ju inte torra kort. Och gå. Therese ska äta. Nej, slut. Äta älgskit. Som är oliver. Är något hårt här man är. Här är kärnor. Jag kan aldrig äta oliver. Gillar du oliver? Kommentera henne och skriv. Fy fan!
Ja, förra veckan var jag på hemmakväll i Luleå, men nu är jag här i Umeå. Och jag äter inte ens godis. Hur fan försätter jag mig i den här situationen? Vad är det? Är det TikTok-godis? Ja, man ska spränga i munnen. Är det sprängisa? Det här har jag sett jättemånga håll på. Men hörni, jag inte... Men hörni, jag är inte ens säker på att... Alltså, hur säker är... Ja! Men helvete! Aj! Det går ju inte att släckföra ut det i Nogis. Och nu kommer någon... Ja, nu kommer... Alltså, jag ville bara ta henne en video på sätta hus. Här sitter en farbror där, säger han till dig. Men nu kan vi gå dit. Jo, kan... snälla! Nu kan vi väl ändå turista. Jag åker ingenstans någon gång. Och vill jag... Nej, jag menar ju. Jag vill ju ändå titta. Jag har grundat. Grundade staden 1621. Therese, tror du att de har ett museum? Jag är då definitivt inte öppet nu. Men det här är... Det är gudskelov att... Men vad heter han? Kors. Men vad heter han? Kors grundlade i Umeå 1600. Det är Kors. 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 Nej, Kors. Le Kors. Bete er. Obegripligt i den här kommunen. Det är också en fråga jag, förutom den där storsata frågan är för ras eller sånt. Vad heter han som grundar? Umeå 1621. Man kanske kan tro att jag skojar nu. Men jag håller på att frysa ihjäl. Alltså Emma, varför skrek åt jag när jag ville dra upp elementet? Ja, Sandra speciellt vill ju verkligen ha det kallt när hon ska sova. Det är säkert mest för hennes skull. Jag kommer frysa ihjäl. Se ju hur jag har nu. Du ligger inte annan och vis upp jag. Och du skulle aldrig filma så på någon annan. Nej, jag skulle aldrig filma. Jo, precis. Du är en likande format. Okej, nu är det jävligt godnatt. Varför är jag så trött? Är de redan att fråga? Ja, men för att veta att jag håller på att skett i sig ärlig natt. Jag var så sjuk. Och innan jag då fattat att jag hade två tecken. Tänk om du hade slagit på elementen. Jag tänker om jag hade slagit på elementen. Alltså jag har bryt ihop. Jag tänkte att tvärs snabb dusch och sen kan jag bara gå ut. Bara så. Skatta på dig eller så. Nej, jag menar inte förbjud någon annan. Jag tror inte vi är så pigga för att nu ser sig då Sandra att hon har bara ett halvt ögonbryn. Ja, men jag har rakat bort hälften. Hon har rakat bort hälften. Va? Det är ju värre än att sönderplocka ögonbrynen på 90-talet. Nej, för det här vet ju inte jag. Nej, mina sönderplockade läggs faktiskt aldrig ut. Här är vi superpika och snygga gänget som ska på. Alltså vad är det med ge och det där tungen? Gud förbannat. Nu tänker jag till och med, nu får inte vara med. Nu är det bara... Alltså,
om att de har lagt toastfri vispgrädde hemma? Toastfri i vispgrädde? Hörde du vad jag sa? Laktosfri. Ja. Vad är han som ska ha hört dåligt? Oh, hon säger det flera dagar i veckan. Ja. Titta, det är en nattflaskor där. Ja, men alltså. Ja, men exakt. Och du vet, jag skrev ju frågor på Instagram. Ja, men vad säger jag? Och då var ju någon som hade skrivit, jo men det är ju Umeå, det där är ju storskoven i Umeå. Och då var jag så glad att någon visste vad det var. Och så var ju du som hade skrivit. Och jag tänkte, vad jävla att det... Om ja. Då kommer Umeå. Men vet du vad jag googlade? Fågel i huvudet. Det kom fram någon jävla vippstjärt. Men, jo, du hade rätt. Men du fan visste ju allt om kolibris. Det var ju helt obegripligt. Vi ska ta sån ingefärshot. Jag har en fågel. Denna. En stor spår. Oj, hon har redan hunnit. Åh, vad brän. Här brän. Här brän i hela käften. Och halsen. Men nu går ni alla och tar en sån här. Han var god. Och efter den där frukosten och den där hemska shotten, då skulle jag och flickan gå på stan innan vi skulle iväg till Hövik. Och jag for på apoteket dit jag hade ett ärende och då skulle de gå på en annan affär. Men vet jag, sen var de jävlat bort. Och jag gick hem och funderade. Nå, men nu är jag borttappad i Umeå. Jag kommer aldrig hit hem. Jag är försvunnen för evigt. Så, men till slut då gav jag det upp och ringde åt dem. För jag var jävlat vilse. Men han är här ju. Jag var rent rädd. Jag var så inte rädd. Nej, så illa kanske det inte var, bara nästan. Då har jag testat att fixa. Ja, men jag vill ju ha samma byxor. Nu är jag på extremt bra humör. Här var jag egentligen redan innan, fast de övergav mig i Umeå. Så det är väldigt vilse. Men jag köpte en grön massa. Jag gillar ju grönt utav helvete. Och sen går vi ut från H&M. Och då möter Emma med oss andra. Med en laktosfri varm choklad. Och så har jag köpt en svart massa. Älskar min nya massa. Och varm chokladen. Och den här flickan. Nu får vi hoppas att jag inte har fått parkeringsböter. För parkeringen funkar ju inte. Första. Håll jävla tummarna, jag orkar. Det ser inte ut som här. Fan vad fint. Och ingen har lagat min spegel i natt. Sandra chaufför i dag igen. Emma är barn i baksäte. Och jag är kartläsare. Och vi är vilken. Du är jävlar. Ja, du vet inte vart jag ska. Du vet inte vart du ska. Det ska jag slå på GPS. Okej, jag måste kolla GPS. Sandra, jag trodde du slår i rekord i jävla motorstopp. Nej. Mm. Ska vi backa nu igen så då? Ja. Ja, men nu får du för fan gasa. Ja. Ja, det här gjorde du då faktiskt. Men alltså Sandra, att du kört så sakna sagt att vi blev försenad. Jaha. Alltså jag har snart varm choklad i hela bilen. Helt sjukt. Så jag har stått henne på Ikea-parkeringen och bytt byxan. Och så kommer på att jag blir tvungen att flytta rosan. Och så har Sandra försökt sen köra oss ut från den här parkeringen. Hon gick inte ut, så den cirkulerar henne på Ikea-parkeringen. Och det är dessutom sena för vi ska på en jullunch. Jag är helt sjukt. Det är ju hemmagjort. Men gud, nej! Men jag missar. Jo, vänta då. Den här är ju potatisen. Vänta då, den här? Ja, ta den där. Jävlar!
Jeppe, har du lagat någon mat, Hanna? Nej. Äggen? Nej. Nej. Sandra, tror du att Jeppe känns som mobbad att vi handlar av andra människor på hans marknad? Ja. Vi är elaka som fan. Han ser så ledsen ut när han är bort. Men de är så... Oh my god! Men kolla vad fint! Oj, så snygg! Hej! Hej! Du var så snygg! Han var jättefin! Oj, oj, oj! Man ska inte sitta i en sån här djup skinnsoffa där. Alltså en sån här jacka. Jag håller på att åka ut. Jag håller på att åka. Sandra satt sig ju i en stol. Vi sitter i lunchen i aulan. Vi är då vänt gamliga på auktion. Jeppe jobbar på marknaden. Så att vi väntar och ska gå runt och kika på den här marknaden. När det här gamlingen är på den här auktionen. Här var inget för vi. Dess ungdomar. Nej, nu måste jag handla från Jeppe. Måste handla från Jeppe. Det är saker som du är så intresserad av. Yes. Ja, du måste gå. Men alltså, de har alltså fått in mera grejer hos han. Men då måste vi ju gå. Jo, men nu går vi. Nu ska vi gå handen, för nu har vi fått in mera grejer. Nu ska vi se. Se vad mysigt här han är på marknaden. Oj, vet du vad det är släktigt här? Ja, nu man kan ju sitta ut, Hanna. Här blir ju mysigt. Jättemysigt. Jättemysigt också. Jaha. Jaha, titta. Jaha. Tackar. Men jag skulle säga att nu har vi tagit oss till Skellefteå. Och nu ska jag måste köra själv härifrån. Jag är så helvetes trött. Jag kommer att behöva powernappa innan Peter. Okej, hörni, nu kör ju försiktigt och så är alla snälla. Och så. Nu är bilen parkerad och jag ska ta den här stickiga. Aj, aj. Han sticks liksom inåt helvete, den här julbocken av granris. Och ställer han på altan och så nu ska jag klappa om mina bovar och sambo. Var det en fin roadtrip det här. Kul att flänga iväg, men jag saknar hund. Alltså, det är som alltid lite speciellt och lämnande att fara iväg på egna äventyr. Behövligt, men jag brukar sakna den. Så nu ska vi se om den är glad och syn. Hallå pojkar. Hej min skatt. Oj, akta bocken. Hej mina skatter. Hej. Ordningen återställd och här står vänster. Herman som ska rulla så här in i snön. Han tycker så skönt. Jajamän. Ska vi se vart vi har Nemo, han är denna. Sen idag så ska vi göra ischoklad och knäck. Och förbered inför nästa helg då vi firar julafton i stugan på i förtid. Men det får bli nästa video.